Halloj, halloj! Och välkommen till Nyhets Garage. Här står jag med en massa mopeddelar. Ska det handla om mopeder? Nej, det ska det inte. Men det ska handla om ett verktyg som jag använder stupalöst. Som är ett utav mina absolut favoritverktyg. Den mopeden som ligger här, det kanske någon som undrar över. Vad är det för något? Det är en PGO G-Max som jag håller på att renovera. Och som jag renoverar på min danska kanal som heter Motorkontoret. Om någon vill hänga med i det projektet så är det på danska. Och det finns på YouTube-kanalen Motorkontoret. Nå. Tillbaks till månadens verktyg. Alla ni där ute som följer mig vet att jag är sponsrad av Skill. Skill gör riktigt, riktigt bra verktyg. Men där sortiment, som det heter på franska, är inte lika stort som exempelvis Milwaukee. Och det kan man ju tycka, alltså det räcker till de behoven som jag har. Men vissa grejer har inte Skill. Tyvärr. Och det gör ju då att emellanåt så får jag ju använda andra fabrikat än just Skill. Och idag tänkte jag faktiskt visa en sån. Nämligen en slipmaskin från Milwaukee. Som heter M12FDGA. Jag ska visa den lite närmare. Vi ser här. Så här ser den ut. Vad är det för fantastiskt med den? Och hur kommer det sig att du visar något sådant? Får du betalt för att visa den här? Nej. Inte så mycket som ett pillekvitt. Ingenting. Så jag visar det här verktyget. Därför det här är ett fruktansvärt bra verktyg. Även om de inte sponsrar mig. Så är det fortfarande bra verktyg. Ja. Det är nämligen något så enkelt som en... Man kan gott kalla det för en vinkelslip. Den slipar ju i vinkel. Men den har en liten nifty feature. Man kan stoppa på olika grejer på den nämligen. Jag ska visa. Aj. Här sitter det ju en fattning kan man säga. Eller en liten låschauffräs. Skruvar man ut den. Så har man plats för sådana här. Och det betyder ju att man kan byta verktyg. Men inte nog med det. Man kan köpa ett verktyg till, eller om du följde med, det minns jag inte. En sån här liten gummikille. Som har en roller-koppling där inne. Då kan man ta små slipskivor som jag köpte på Amazon. Och så kan man skruva på dem, på den. Och roller, det finns slipskivor, polera, det finns hur mycket som helst. Och sen så... Den har fyra lägen den här. Det här är det verktyget jag tror jag använder allra mest. Det går att använda till i princip allt. Alltså det, man ska nog inte borsta tänder med det tror jag. Men det är ett fantastiskt bra verktyg. Och även om inte de här sponsrar för mig så kan jag faktiskt rekommendera att skaffa en sån här. Eller ännu bättre om Skill gör den likadant köpt den från Skill istället. Men det gör de inte. Inte just nu i alla fall. Så det är ett ruggigt bra verktyg. Det är dyrt. Det är till och med riktigt dyrt tycker jag för en sån liten maskin. Och maskinen kostar 2 500 utan batteri och laddare. Jag tar reda på vad ett ungefärligt pris på den. Är den värt 2 500 utan batteri och laddare? Ja, det är den alla gånger. Jimmy Hector som brukar vara här hjälpa mig och Peter, de kan instämma i detta därför att så mycket vi har använt den här till under tiden vi har hållit på. Därför att den är så liten och smidig. Så att Milwaukee M12 FDGA är månadens verktyg. Jag går i god för det. Det är riktigt bra verktyg. Ursäkta skriven, men så är det. Så det var månadens verktyg för denna månad. En liten kort snutt. Men en viktig snutt tycker jag. För jag har ju länge velat visa det här verktyget. Har det gått så länge. Ses vi snart igen.